Jag är ju en drömmare, men jag är en besviken och ledsen drömmare. För jag vet inte var pappa är, vad han gör eller hur han mår. Jag har försökt berätta för mamma hur jag tänker och känner, men hon verkar inte riktigt förstå. Eller så förstår hon men vill inte eller orkar inte lyssna. Var ett barn, säger mamma ofta. Men hur ska jag kunna vara ett barn? Jag känner mig äldre än vad jag är. Jag är inget barn. Jag vill inte leka med de andra som min bror gör. Jag vill vara för mig själv och tänka på hur det ska bli för min familj. Vi ber fortfarande. Men hur länge ska vi behöva be innan allting blir bra? Och kan man verkligen rädda sin pappa? Och i så fall, hur gör man? Pappa sa alltid att man ska prata med människor som man har problem med, om man har problem med dem. Jag tänker att det kanske är den rätta vägen. Att hans egna tankar är det som får honom fri.